Du kan inte sitta här, Maja. Vad har hon nu hittat på? Har det läckt? Maja! Maja! Maja, Maja, kom! Svara mig! Maja! Är det typ en äta? Kan jag förstöra ditt glas? Lite för oss. Lina har inte den på fötterna. Lina! Där sitter Lina här borta. Och vad kallas detta för? Ja, han gick ut i garaget.